Men det gick inte ändå. Tyskarna har omförallringade stora kanoner. Svenskarna har ingenting att sätta emot. Moa, hon kämpade förgäves, men det hjälpte inte. Hela hennes släkte dog. Syster, mor, bror och så dog. Att hon hade en son, det är liksom så satt att tyskarna våldtog henne. Det är hon. I en jordkällare. Men hon kan inte riktigt hjälpa den. Hon var utslagen på grund av gammalt jäst plommonsvin. Och att tyskarna kom, det var bara en befrielse. De räddade henne så sinnessjukt. De tog flaskan ifrån henne och knullade henne våldsamt. Men det är inte riktigt henne som är. Dennis däremot, han blev våldtagen i analtarmen och skjuten med en Luger 360 i huvudet. Håkan ska vi inte tala om. Han dog redan i början. Han hade en dålig stereoanläggning och en trasig pansarvagn. Honom, de vattnade bara luckan på pansarvagnen och sköt han med en gammal 364 magnum. Det var inga problem att klappa den fule pan. Han bringade ingen framgång till Sverige. Honom bara sköt honom direkt. Det är liksom ingen fara, men Håkan, att du inte nu tillbringar något från den svenska historien, det är lugnt. Karl den Tomte däremot, han kom kasandes. Eller jag vet inte fan, ifall det var Karl den Tomte. För han hade bara en skida på höger fot och han hade bara en skida. Är det du som är till med höllet eller är det jag? Det är jag vill ta historia. Gustav Vasa kom kasandes på en skida och en stav. Han hade inte bättre för sig. Bara för att hans mor och far var syskon och han var invalid. Han kunde inte hjälpa det. Därför, lägga paus. Lägga paus.